Linköping leder 2-1 i matchen mot Frölunda på Emma Is i kvartsfinal 4. Chans att koppla ett rejält grepp om matchserien. Och det blev en sprakande inledning på matchen. Vi hade bara spelat 22 sekunder när Simon Hjalmarsson satte 1-0 för LHC. Framspelade av Mattias Sjögren tillbaka från avstängning och Per Albrandt. Full fart framåt från start från både hemmalag och bortalag. Och gästande Frölunda svarade 6 minuter senare. Till slut sitter pucken. Niklas Lasu petar in kvitteringen efter en ordentlig kamp i LOCs målområde. Och lite mer än en minut senare. Andreas Jonsson kliver fram och gör sitt första mål sedan januari. Lägligt 2-1 till Frölunda. Klingberg med framspelningen. Period 2 och fortsatt händelserikt. LOC inleder i powerplay och Per Albrandt väldigt nära kvittering. Lars Johansson, riktigt bra räddning. Andreas Jonsson heter matchen hittills. Marcus Högberg i LOC-målet får avvärja. Matchen var jämn, stod och vägde lite fram och tillbaka. Då drabbades LOC av en utvisning. När Max Görtz försöker hitta läge. Görtz, högerfattad. Och Wikstrand i mål! 3-1 Frölunda! Ajajaj, Johannes Salomonsson, den där fasthållningen kan bli ödesdiger. 3-1 för gästerna efter 2 perioder och i period 3 bytte LOC målvakt in med Christian Engstrand, ut med Marcus Högberg. Och reducering och kvitteringsjakten var igång. Chad Polarik i stolpen. På returen Mark Matheson. 2-3. Det blev en lång videobedömning på det här målet. Pucken tar på Mathesons fot, men det godkänns. Halvvägs in i perioden, tungt avbräck för hemmalaget. Backen Jonas Junland blir tryckt vid sargen, skadar sig illa och får lämna isen på bår. Hemmalaget på jakt efter fler mål. Mattias Bäckman med en lurig puck. Men det hetaste läget hade LOC med sekunder kvar om matchen. Magnus Johansson skjuter. Kalabalik vid Frölunda målet. Mattias Bäckman, Chad Polarik hugger efter pucken. Men Frölunda håller den med sina ögon sett på rätt sida mållinjen och vinner med 3-2. Man sköljt tillbaka en match på borta is, kvitterat i matchserien 2-2. Och nu är det helt öppet igen. Nästa anhalt, match 5 i Göteborg.